Tidigare slutna rättshandlingar visar att Britney Spears i flera år kämpat för att bli fri från sin pappas förmyndarskap. Och högerpartierna skulle få knapp majoritet om det vore val idag, det är enligt en ny undersökning. Och studenter i Lund har gjort korv på mjölmask. Det och mer ska vi prata om i kvällens Bara Nyheter. Välkomna! Vi tar och börjar med Britney Spears, världsartisten, och rättegången om hennes förmyndarskap som alltså fortsatte idag. Och fans från rörelsen Free Britney har väntat febrilt på att stjärnan själv ska tala i rätten och vittna i fallet. Och det blir första gången man får höra henne säga någonting om saken. Och enligt tidigare förseglade rättshandlingar som AP tagit del av så har stjärnan faktiskt under flera år motsatt sig den mängd kontroll hennes pappa Jamie Spears haft över henne och försökt avsluta förmyndarskapet. Något som inte varit känt sedan tidigare. 2008 så beslutade en domstol att artisten skulle placeras under förmyndarskap och hennes pappa Jamie Spears fick alltså därmed kontroll över dotterns ekonomi. Förmyndarskap brukar vanligtvis omfatta personer som av olika skäl inte kan ta hand om sig själva. Men Britney Spears har samtidigt fortsatt sin karriär och dragit in miljontals dollar. Vi tar oss vidare till politik, hörni, för det finns ett starkt internt stöd för ett extraval i Socialdemokraternas högsta ledning. Det uppger centrala källor i partiet för oss på Expressen. Även om det också finns de som argumenterar emot, ska sägas. Men de som är för menar att om man väljer ett extraval i höst så får väljarna tillfälle att säga sitt om vad man tycker om en regering med stöd av Sverigedemokraterna. Vilket man inte får ifall en regering ska förhandlas genom talmansrunda. Samtidigt så beräknas ett extra val kosta så mycket som 400 miljoner kronor. Det säger Valmyndighetens kanslichef Anna Nyqvist. Det är upp till statsminister Stefan Löfven alltså att bestämma hur de ska göra. Och det senast måndag nästa vecka. Samtidigt så visar Dagens Nyheter och Ipsos senaste opinionsundersökning som gjordes mellan den 8 och 20 juni att om det vore val idag då skulle Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna få en knapp majoritet i riksdagen. Liberalerna skulle åka ur riksdagen och så även Miljöpartiet. Båda hamnar under 4%. Vänsterpartiet, som ju står till centrum för de senaste dagarnas turbulens, får ett stöd på hela 12% i mätningen. Så högt stöd har de inte haft sedan 2002, då Gudrun Schyman var partiledare, skriver Dagens Nyheter. Vidare till att Sverige och 12 andra EU-länder fördömer Ungerns nya HBTQ-lag som förbjuder spridandet av information som anses främja homosexualitet bland unga. Det hela har också fått uppståndelse under fotbolls-EM och det är mötet mellan Ungern och Tyskland. UEFA förbjuder München att lysa upp arenan där lagen spelar i regnbågens färger. På grund av den politiska kontexten så måste UEFA neka, det skriver UEFA enligt Independent. Ungerns regering säger att lagen framförallt ska skydda barn mot pedofiler, något som flera EU-länder invänder mot. Att sammankoppla sexuell läggning med pedofili, det är så groteskt att man undrar var de har fått de här idéerna ifrån, det säger Sveriges EU-minister Hans Dahlgren. Vi tar oss vidare till universitetet i Lund. Och de här killarna, det är två studenter i livsmedelsteknik och de har tagit fram en korv gjorda på det här mjölmaskar. Det är Mattias Stenström och Marcus Jakobsen som ligger bakom korven som de säger har mottagits med positiv respons. Korven har ett lågt klimatavtryck vilket också var målet och de säger att det handlar om att kunna dölja att det faktiskt handlar om en insekt som tillagats. Idén kom efter insekter ju godkändes som livsmedel i Sverige i oktober 2020. Marcus och Mattias hoppas på att se halvfabrikat som köttbullar och korvar i matbutikerna i framtiden, gjorda på just mjölmaskar. Vi avslutar med filmfestivalen i spanska San Sebastian som nu nobbar könsuppdelade priser, det rapporterar SVT. Filmpriset Guldsnäckan delas varje år ut till bästa manliga och kvinnliga skådespelare. Men under årets festival som är i september så kommer priset delas ut till bästa huvudroll och bästa biroll istället. Även filmfestivalen i Berlin har infört könsneutrala priser sedan tidigare. I Sverige så delar filmfestivalerna i Stockholm och Göteborg inte ut könsspecifika priser. Men Guldbaggegalan delar fortfarande ut priser för bästa manliga respektive kvinnliga huvudroll. Där har ni så blivit dags för mig att tacka för ikväll. Nu går jag på några dagars ledighet. Vi ses i mitten på nästa vecka och till dess så tar mina grymma kollegor över här. Och med det så säger jag glad midsommar på er.